Är det tillåtet att pussa sin fru och smeka sin fru under dagen av Ramadan? Och svaret är generellt ja, det är tillåtet. Men som profetens fru alaihissalam sa, att han brukade göra det med oss, pussa oss och smeka oss, men han var den av er som kunde kontrollera sig bäst. Så om en person känner att han är svag och det ena kan leda till det andra, så är det bättre att låta bli, så att man stänger den dörren, så att man inte faller in i någonting som skulle bryta ens fasta. Wallahu alam.